Okej. En minut kvar. Tills biljetterna släpps. Ursäkta, live. Oh my god. Alltså snälla. Snälla ge mig och Olle biljetten. 10 sekunder. Jag är inte redo. Hur gör man? Alltså om jag fuckar upp det här för min kompis, då kommer hon inte vara min kompis längre. Hon kommer gråta. Du står i kö. Hur fan är det 700? Ah! Vem är det som crashar den sådär? Who is crashing this? Fan, jag har ingen aning vad jag har köpt för biljetter. Jag vill inte ens kolla. Jag vill inte veta vad jag har köpt. De är säkert bajsdåliga. Okej, alltså jag fattar inte. Har jag köpt eller har jag inte köpt? Yo, daddy, wow, mini. I got a little bit of me. De har ju tagit pengar i alla fall, så då har jag köpt biljetten. Fan, alla jävla ursäkta fans som bara crushar alltihopa. Jag vill veta nu vad jag får plats. Alltså jag har ingen aning vad jag köpte för biljetten. Tänk att de är jättedåliga. Alltså Olivia kommer hata mig. Okej, nu är det sista avsnittet av YouTube-försökomkastet. Nu känner jag så här, alla kommer säga nej. Eller har jag blivit en pessimist? I don't know. Men nu är jag så här, typ trött på dem, så jag bara orkar inte se dem längre. Vi får se. Jag har 30 minuter kvar, så får vi se vad som händer. Nu ska jag dra till skolis för att skriva lite på min uppgiftis. Fast jag började faktiskt igår, det var fan bra. Alltså jag brukar aldrig börja i tid. Nu ska jag bege mig till skolan och skriva som en galning. Galning. Okej, här är Wendigo. Ja, och så står det lite fakta om det. Lajorna. Alltså damn, hon är läskig. Älvor. Jag hoppas att jag aldrig behöver rita igen hela mitt liv. Så känner jag. Just a friendly reminder. Spara alla dina dokument när du skriver någonting. För du vill inte vara som mig. Skriva halva uppgiften och sen bara gå in på dokumentet igen. Puts väck allting är borta. Nu måste jag börja. Men jag orkar inte. Jag har inte tid för sånt här. Jag måste göra andra grejer. Jag försökte gråta för att liksom få ut min frustration. Men nej, det gick inte att gråta. Det är kvar här. Irritationen. Jag vill bara gråta ut så jag kan släppa de känslorna. Och sen bara köra om på noll. Alltså nu, fan med nu ska jag spara varannan minut. I'm never doing this mistake again. Men alltså det har fungerat bra i ett år. Aldrig börjat spara. Men nu, min dator börjar gå i konkurs så att säga. Tack. Jag sitter och skissar på den här grejen. Det här gjorde jag igår när vi kollade på Mamma Mia. Och sen det här har jag börjat göra lite idag. Det går väl bra, så jag tror jag hinner klart det här tills imorgon. Man är ju stressad, för man har ju fortfarande sin inlämningsuppgift kvar. Och sen så ska man göra det där, och sen ska man träffa dem, och sen ska man träffa den här och den här. Alltså man bara, hur ska jag hinna? Jag har inte tid. Jag har inte tid ikväll. Jag har inte tid att rita. Vad fint. Så här ser journalen nu. Precis skissat klart, och så har jag... Ja, vad har jag gjort? Ja, men jag har skickat in bilderna till dem. Och förhoppningsvis så godkänner de det. Annars kommer jag hemsöka dem. Alltså jag kan
en och annan förbannelse. Det kommer naturligt vara som hela tiden, alltså det sitter i blodet. Vi kan cursa någon. Nej, bara skoja, nu ska man inte hålla på med stereotyper. Alltså det där var en stereotyp, alltså vi kan inte alls förbannelse och sådär. Men lite grann kan vi. Sen har jag gjort... Jag ska inte bli en tatuerare i alla fall. Det är en sak som är säkert. Men de vill att man, de vill ha tatueringar. Hur som helst, jag har gjort några tatueringar, så jag gjorde tre olika förslag. Alla ser skit ut. Den här är nog min favorit. Alltså för man skulle sätta ihop runorna och sådär. Men jag är ändå nöjd med journalen ändå. Det känns som att jag är med i Supernatural. Och Grimm! Men fan vad coolt, du var en Grimm ändå. Alltså fan, jag älskar Grimm. Bästa serien. Mamma håller med. Nej, det gör hon inte, men jag vet att hon gör det. Även om hon inte vågar säga det för att det är mig. Hallelujah moment. De gillade det. Och de gillade alla tatueringar. De bara, vi kanske kan använda allihopa. Man bara, va? Det var en som var finast, men sure, använder ni allihopa. För tusan var skönt, för jag har varit så stressad och den här, jag bara, what if they don't like it? Så de bara, gör om. Man bara, hahaha, jag spenderar timmar med det här, jag tänker inte göra om. Men det var bra att de tyckte om det i alla fall, så nu kan man chilla galet. Nej, det kan man inte, för jag måste göra uppgiften nu och det har jag... inte gjort på hela dagen, så ja. Men ett stycke kan man ju klämma in innan dagen är slut. Men det är en dag imorgon. Faktiskt, det är det. Det har jag koll på. Där var tiden slut. Nu ska jag iväg på marknad. Det är mina glass som jag har ätit av dig. Wow. Jag vill inte visa mig, för jag har inte gjort mig i ordning, men wow, jag är klar. Nu ska jag fira sommar. Nu är jag äntligen klar. Efter 12 timmar, det tog 12 timmar att göra den här. Blir man betald? Nej. Här blir man utnyttjad? Ja. Nej, jag skämtar. This is the end result. Wendigo, La Llorona, LO, Portväktaren. Alltså jag kan ju uppenbarligen inte rita en karta, men det får se ut så. Och det här är sista sidan. Ah, vad spännande. Jag hoppas han gillar den. Hahaha.